som har varit död sedan 2 år tillbaka, Dacke Rasmussen, är nu löst. Enligt uppgift satte han helt sonika en bläckpenna märket Brown i halsen. Vår utsända Özgen Sargalainen befinner sig på platsen. Det var alltså här det hände. Det var här som Dacke Rasmussen satte bläckpennan i halsen. Dacke, som för övrigt var mycket slipad herre. Vittnen har efter mycket om och men nu börjat träda fram. Det var en bra vän fram tills han lånade med bläckpenna. Jag fick ju aldrig tillbaka den. Av någon lustig anledning så började han ju sutta på pennan. Hade han lånat en blyertspenna så hade det ju aldrig hänt. Jag fattar ingenting. Nej, nu blir det fan repet. Repet. Mannen i fråga är alltså död. Det var allt för den här sändningen. Se oss igen den 5 april. Välmöts. Thank you.